Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Jag ska gå igenom slumpförsök i flera steg. Och det handlar om 3D-diagram. Men jag har skrivit här oberoende händelser. Ska det vara inte händelser. Förlåt för det. Ska vara händelser ska det vara. Så, nu är det bättre. Okej, vad det handlar om. Ni kan bara använda, om ni har två händelser, till exempel det här exempel nu då. På Jespers skolväg passerar han två övergångsställen med trafikljus. Vid varje två övergångsställe, som ni ser här nu då. Ska, där. Två övergångsställe, så det är två händelser där, inte bara en händelse. Allting som ni har gjort innan handlar bara en kasta tärning, dra en... heter det? Dra ett kort till exempel, kasta krona eller mynt. De har vi gått igenom. Bara en händelse, men den här är flera, två eller mer händelser. Och det står vid varje övergångsställe är det grönt, eller sannolikheten att det är grönt är 0,4. Och sannolikheten att det är rätt är 0,6. Hur stor är sannolikheten att han får grönt ljus vid båda ställen? Så om ni tittar på, om vi, ett sätt att representera den här händelsen, dessa händelser, är genom att använda 3D-diagram. Så ska vi titta 3D-diagram här. Så en händelse, det kan vara att det är grön, ser vi. Eller det kan vara att det är rött. Och vi kallar den här första händelsen. Efter det så kommer det, grenar det till och med. Så blir det två grenar igen. Antingen det är grön eller rött. Och här också. Grön. Eller rött. Och sen skriver vi alla sannolikheterna i varje gren. Så sannolikheten att det är grönt är 0,4. Sannolikheten att det är rött är 0,6. Om ni tittar på, kanske jag kan göra så här. Om ni tittar på den här nu då. Sannolikheten av de båda grenarna är 1. Så kom ihåg att det ska vara 1 där. Om jag adderar de här sannolikheterna, det ska vara 1. Så jag skriver en gång till. 0,4 där igen. 0,6, den ändrar inte. 0,4, det är fortfarande grön. Och 0,6, det är fortfarande rött. Och då räknar vi, det finns sannolikheten att vi säger att det är grön. Och grön. Båda är grön. Så vi ska titta på. Vi ska använda en annan penna. Kanske den här är bra. Där. Så. Som ni ser där. Så grön är grön. Så följer jag längs grenen. Inte vågrätt. Den här gången så följer jag grenarna. Om händelserna. Jag glömde att säga att den här är andra händelse. Okej, om det är så, grön är grön, så skriver jag sannolikheterna i grenarna. Och sen multiplicerar jag. Så 0,4 multiplicerar med 0,4, så får jag 0,16. Alltså 16%. Sannolikheten att det är grön och rött. Då följer jag istället grön och rött. Som ni ser där. Så det är 0,4. 0,4 multiplicerar 0,6. Då blir det 0,24. Sannolikheten att det är, vad blir det nu då? Rött
Ögren. Så sannolikheten att det är rött och grön. Rött först. Och sen grönt sen. Så den där tredje, den är, så har jag 0,6. 0,6 multiplicerar 0,4. Det är 0,24. Här, den här två, de har exakt samma svar. 0,24 eller 24%. Många elever upplever att det är onödigt att skriva två gånger. Och då skriver de också 0,4 och sen 0,6. Jag är noga lärare att du måste beskriva vad frågan är. Till exempel min fråga är sannolikheten att det är grönt och rött. Du måste börja med grönt. Så jag började med grönt här först. Men om jag säger att jag sannolikheten att det är rött och grönt. Så du måste börja med rött. Inte följa exakt samma som man har gjort med den första här. Så det är jätteviktigt att göra ordningen. Trots att de har samma svar. Det är inga problem. Och sen har vi sannolikheten att det är rött och rött. Så får vi 0,6. Den här då. 0,6 multiplicerar med 0,6. Så får jag 0,36. Om jag adderar allting den här. 0,36. Adderar med 0,24. Adderar med 0,24. Adderar med 0,16. Så får jag 1,00 eller 100%. Så om man räknar alla sannolikheterna i ett tredje gram, så får man 100% eller 1,00. Okej, vad har vi lärt nu? Jag ska sammanfatta nu. För att sätta in sannolikheterna i grenarna, det måste vara den här, om jag adderar grenarnas sannolikheter, det ska vara 1. Men för att leta efter sannolikheter, jag måste följa grenarna. Och sen multiplicerar jag deras sannolikheter. Så om jag ska ta bara nu då, sista, sannolikheten att det är grön eller, säger jag, inte och nu, röd. Det vill säga, jag ska titta på, jag ska använda orange eller röd så att säga. Jag ska titta på antingen grön och röd eller röd och grön. Så gör jag så här. 0,4 multiplicerar 0,6 addera med 0,6 multiplicerar med 0,4. Så får vi 0,24 addera med 0,24 är lika med 0,48 eller 48%. Så om det är eller, ni måste addera båda sannolikheterna av de händelser som ni letar efter. Den här betyder att sannolikheten att det är grönt och rött är därmed sannolikheten att det är rött och grönt. Det är på grund av det här ordet eller. Det är jätteviktigt att ni måste kunna det. Ska vi titta på några exempel till här. Hanna och Gabriella ska skjuta varsin straffspark i fotbollslaget. Jag spelar ingen fotboll. Sannolikheten för att de ska göra mål är 0,7. Så vi har två händelser. De ska göra ju varsin. Så har vi mål. Vad skriver man då? Ja, miss säger det i er bok. Miss. Så här är det mål. Miss.
Hade en mål. En miss. Skriver sannolikheter i en annan. Mål ska vara 0,7. Så alla mål är 0,7. 0,7 där. Miss betyder att det ska vara 1 ju. Om jag adderar de två grenarna ska vara 1, så det måste vara 0,3. 0,3. Två mål. Vad är sannolikheten att det är två mål? Så det här är två mål. Alltså mål och mål. Så jag ska titta på mål och mål. Här. Så har jag 0,7. 0,7 multiplicerar med 0,7. Det är 0,49 eller 49%. Det ska vara mål där. Vad är sannolikheten att det är inget mål, alltså miss och miss? Så vi måste följa miss då här. Den där. Så har vi 0,3. Multiplicerar med 0,3 är lika med 0,09 eller 9%. Vad är sannolikheten att det är ett mål? Det betyder den här att det är sannolikheten att det är mål och miss. Adderar med sannolikheten att det är miss. Mål. Det betyder det. Det räcker att ni har bara ett mål. Över inte här två mål. Så ska vi titta på här. Mål och miss. Här då. Så har vi 0,7. Det blir så här 0,3. Addera med. Ordningen är viktigt. Så 0,3. Addera med. Multiplicera med. Inte addera med. Jag ska 0,7. Så har jag 0,21. Och där är 0,21. Och det är 0,42. Eller 42%. Vi tittar på sista exemplen då. Kasta en tärning tre gånger. Vad är sannolikheten att få en femma eller tre gånger? Det betyder att det finns ju jättemånga sannolikheter, möjliga, så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 egentligen den där. Och det här är att få 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, sannolikheten är en sjättedel. En sjättedel, så hoppas att ni hänger med. En sjättedel. En sjättedel. Och sen en sjättedel. Men den som är viktigast är att vi ska bara titta på en femma. Den här. Alla tre gånger. Den här. Och sen fortsätter vi. Det är femma fortfarande. Och den är femma fortfarande. Och det är fortfarande en sjättedel. Och sen en sjättedel. Så för att få tre stycken femmor, så får vi en sjättedel, multiplicerar med en sjättedel, multiplicerar med en sjättedel. Så har vi en av 6 multiplicerar med 6 multiplicerar med 6. Eller 6 upphöjt till 3. En av 216. Dividerar vi det. 1 dividerar med 216, så får vi 0,0046. Skriver vi det i procent, så får vi multiplicera det med 100, så flyttar vi kommatecken två gånger, så 0,46%. Det är så liten att ni får 5 år varje gång. Det är därför att ibland så gör vi inte det. Faktiskt. I er bok så skriver de 0,005. Jag skriver 0,0046. Eller 46. 0,46%.
Så, och lycka till för uppgifterna i boken. Som jag brukar säga eller brukar göra, så går jag igenom alla uppgifterna i boken. Och jag hoppas att ni löser först, eller du löser dem först innan du tittar på mina lösningsförslag. Lycka till!